Välkomna, Adam Renheim här på Matsåsbanan i Lima på min hemmatävling, första SM-kvalet. Första deltävlingen i SM i Lima. Hur ser du på tävlingarna idag? Ja, vi har ju fått väldigt bra väder måste jag säga. 5-6 minusgrader, det kan vara ganska lite vind och allting. Så det är bra för förhållanden och som det låter på förarna så tycker de banan alltid är bra. Och Lima är en klubb med bra traditioner och har en bra koll på läget så att jag tror att det kommer bli bra tävlingar idag. Hur ser det ut med deltagare? Det ser ganska bra ut. Jag tror vi har ju ett sånt här elitlicenssystem i SM. Att man måste liksom förtjäna sig rätt för att vara med. Vi ligger på en 30-35 stycken i Pro Open, den stora klassen. Runt en 40-45 i stock och runt en 16 damer. Det är väl om man ser på elitmässigt så är det väl där vi ska vara någonstans. Om jag vill följa de här deltävlingarna, vart kommer de arrangeras? Ja, du kan gå in på en relativt nylanserad sida som heter skotercross.se hemsidan. Så där har vi lagt ut info om alla tävlingar och alla nyheter vad gäller skotercross kommer ut där, regeländringar etc. Där kan man då hitta information och det är en perfekt ställe att gå till om man är skotercrossintresserad. Tjej. Är det något som har ökat på senare år som du har märkt? Ja, det har varit lite från och till, men när jag började var vi inte alls så många. Vi kanske var uppemot en 8 i ett hit. Men nu fyller vi i alla fall ett hit och ibland är vi 2 så vi får kvala till och med. Och det är 16 i ett hit då, så det är jättekul om det kommer mer. Och det börjar komma in lite tjejer från Norge också att dra sig till Sverige, så det är jätteroligt. Jag tänker på era skotrar, skiljer det sig någonting på dem från det killarna kör på? Ja, i standardklassen då är det precis lika stockklassen bland herrarna så jag brukar åka där ibland. Men så finns det även en trimmad som min storebror åker. Och då, ja som sagt, då får man trimma skotrarna och det är ju inte vi. Jag tänker så här, om man är tjej nu och vill prova på skotercross, hur ska man göra tycker du? Ja, det bästa är väl att försöka ta kontakt med en klubb eller där det finns aktiva förare och börja fråga dem. Det finns jättemånga hjälpsamma. Som skulle komma och som svara på dina frågor om det kommer. Får gärna komma till mig om det är så. Mm. Och åka med så här, det innebär då att du är en mekaniker? Ja, chaufför också. Allt möjligt. Vad gör man som mekaniker? Ja, mellan hiten och sånt där. Man går igenom skoten och kollar att det mesta, att allt sitter fast, alla bultar och att det inte har gått av någonting och sånt där. Först frågar man ju föraren om man känner att det är någonting som speciellt som behöver göras. Annars kollar man ju som att allt sitter fast och inga börjar ralla upp och sånt. Kan du lösa allting alla gånger? Nej, ibland så går det inte. Det beror ju på vad som händer om det går sönder och allvarligt. Och då kan man ju få lite panik om man tar med sig några reservdelar. Dels tidsmässigt men också få tag på det och springa och låna ut av någon om någon har det. Men för det mesta så löser det sig. De är ju väl genomgångna innan man får på tävlingarna. Så det ska ju vara något exceptionellt om det så att säga. Man måste börja byta en massa saker. Hur kommer det sig att ni är här idag uppe i Lima? Ja, vi har stuga i Klippen så att vi åker skoter hit. Är ni väldigt skoterintresserade? Ja, vi är med i skoterklubben här uppe, föreningen. Du är också intresserad? Ja, vi åker båda två. Ja, ni kör båda två. Ja. Brukar ni åka på sådana här skotercross-tävlingar och titta lite? Jag har varit några gånger förut, ja. Men bara här uppe, inte annars. Har ni några hemmaförare i Eskilstuna? Nej. För lite med snö. Ja, det är det va? Är det någon förare här ni tittar lite extra på under dagen? Nej, det kan jag väl inte påstå. Det är klart vi känner ju igen namnen på de här som håller sig framme. Så det är väl de vi kollar på.
Du kör ju i open. Jag tänker på när man inte är insatt i skoter. Vad är skillnaderna liksom på tävlingar och så? Ja, alltså det är ju en modifierad skoter, större motor, eller större motor, trimmad motor, starkare motor, större konkurrens i klassen då, bättre förare. Topp 5 kör riktigt snabbt och ja, det är stor skillnad att gå upp. När väljer man att gå upp då? Har ni någon form av uppklassningssystem? Nej, det är väl hur man väljer själv. Det jag vann SM-guld i Brostock då 2011, så då var det att gå upp. Första året gick inte riktigt så bra. Men i år då, får se hur det går. Vad är det du tar dig för klasser idag här i Lima? Brostock. Du har ju kört Open tidigare. Kan du beskriva vad det är för skillnad mellan Stock och Open? Ja, det är väl en viss skillnad. När jag satt nu på stockmaskinen i morse och skulle köra träningen, så tänkte man att det är nästan någonting som var fel. Men så är det väl. Det är lite annat vridmoment i en racer. Och det är van racer nu, så det är lite ovant, men det går ganska snabbt att vänja sig. Men rent nivåmässigt då, mellan stock och open, hur skulle du beskriva det? Nej, open är väl alla, alltså, mer jämnt där än vad det är i stock. Vi ska se då. Det är vissa, det är svårt att förklara, men alltså det är lika tufft i stock egentligen. Man måste ju vara med på huvudet hela tiden. Det går inte att slappna av någonstans. Hur kommer det sig att en norrman är med på SM? Det är ett öppet SM. Så de inviterade körare från Norge och någon från Finland. Så då fick vi möjligheten att delta. Skotercross i Norge, hur stort är det om du jämför mot Sverige? Det är inte lika stort som Sverige, men jag har en del utöver. Så den bästa hos i Norge kan ju hävda sig med den bästa här i Sverige. Så, men ja, de har mer konkurrenter här, så de blir ju generellt lite bättre. Vi måste ju resa hit för att konkurrera mot dem. Idag då? Skotercross. Har ni någon favoritförare som ni tittar lite extra på? Adam Renheim. Ja, det är också Adam Renheim. Är det så att ni kör skoter själva också? Ja. Och ni tävlar? Nej, det har vi inte. Men vi åker ju fritt så här ibland. Okej, okay. Vad har ni för skotrar då? Jag har en Articat 370. Skido Renegade. Hur tror ni det går för Adam idag då? Jag tror han kommer vinna. Ja, tror vad tror du? Adam, du har haft en fantastisk inledning av det här året. Kan du berätta lite grann vad det är som har hänt senaste tiden? Ja, nej, det har gått riktigt bra här i början av min säsong här hemma i Sverige. Jag vann ju Articat Cup. Sen var vi på Stadion Cross SM i Falun. Lyckas vinna där också. Så att, nej, det har startat riktigt bra. Jag hoppas nu kunna lägga mig en bra position här på första SM-kvalet idag i Lima. Om man jämför den här skotercrossbanan mot stadionkrossen, vad skulle du säga skiljer tävlingarna åt? Ja, den här är ju dels mycket längre. Och sen guppen som blir idag kör vi ju så att de blir. På en stadionkrossbana är de oftast gjorda från början. Och det innebär ju idag, vill jag ju säga, att det blir mer tekniskt än på en stadionkrossbana. De som törs, de kan ta alla hopp där, men här får du välja mer spår och prova att vara smartare i en körning. Er egen hemmabana här i Lima, Matsåsbanan, hur ser du på den? Ja, nej, jag tycker absolut det är en rolig skoterbana, det är absolut, men jag har ingen just fördel av att vara, eftersom vi tränar ju aldrig på. Vi byggde den 2 dagar nu innan tävlingen, så men trivs och kör här i alla fall, så jag är kul när jag är här, och speciellt med hemmapublik och allt. När du tränar annars då, vart håller du till då? Då är jag hemma bredvid garaget mitt, som jag har en träningsanläggning där, så att det funkar riktigt bra.